in eller? Du går till femman eller? Börja med ett. Är du på ettan redan? Nej, det var en sån blinkstyrning. Det är en traction. Någon tryckte upp oss. Va? Någon tryckte upp oss. Vad är det för fel på styrsystemet? Det här gungar inte bra. Alltså. Det är U-lift-system, vad hör du? Indisk? Ja. Vad sa du? U-lift, ja. U-lift? Ja. Hör du inte? Det är du. Ja, nej, det är ju, jag tror... Det är hisstemastyrning. Det här är ju... Ser du i schaktet att de har gjort om här lite? Man ser att de har gjort om här. Lamporna har suttit på den här vägen tidigare. Ja. Intressant. Det här är en gammal statlig hiss. Det är en ny sån här. Dörröppnar. En Besam Asablar. Oh, har jag fotoceller? Jo. Den här säger jag att den inte har det. Nej, men det är en gammal. Ja. Fotocellerna, någon har satt dit fotocellerna och satt dit nya knappar förra året. Vad finns det man inte innebär för tiden? Jag tror inte man fick plats med den på den här hissen. Kan vara en orsak. Jag vet inte om man är satt. Om man har blivit ut traction så har den nog släppt ut. Vad fan är det? Jävla mitt hiss. Åker vi till ett då? Stora har du en pep? Ja, men en fotocell. Uff. Den är mjuk och långsam. Japp. Ja, det är ju okej. Jag gillar inte när ett kryp i hissen där. Tack att lampan är tänd, för då hade fotocellen stannat. Hör du inte? Köpenhamnsgatan 4. Det piper. Ja, det är fotocell. Vad ska du göra? Stänga dörren. Stänga dörren nu. Nu byter jag en gång till. Va? Den är ännu tråkigare DMG-knapp. Det finns ju ingenting här. De har motorless. Det ska vara en bottentriv. Vad du sa? Jag ska vara bottentriv. Jag ser två linjer som går ner här. Som inte är en del av motvikten eller hissan själv. Ja, de har haft en gammal skylt här också. Här står det AB ståldörr. Jag tror det är det som har gjort den här dörren. Stris Johan och filma i Tensta. Det är en konstig. Den här bösen nog inte. Om man inte sett upp en dörr upp med det här. Det har de ju inte. Det låter så här så att de hör att sjukt irriterande ljud. Den här då? Den kan vi leka med mycket du vill. Påverkar inte den där dörren där uppe? Nej. Så ska här då? Ska vi se då? Vad fan? Ingenting händer, den har ingen dörr. Varför har de satt en dörr öppnare då? Fråga till mig. Ska vi upp till tvåan nu va? Ja. Eller ska vi köra varv till? Ja. Jag tycker på stopp. Shit. Varför det? Nej, tryck på tvåa då. Tryck inte på stopp. Eller då? Vad tror du? Vilken mjuk är det?